15 sekunder. Och vi har restarna med 100 kvar. Det är klart för startloppet. Ett breddlopp inom junior och chansen. Nu kör vi. Och där är de iväg. 2 Cash Online. 4 Monsi Rocco. Längre utifrån nummer 6 Högstena Frida. 6 Högstena Frida och Malin Kullberg tar mycket. Ett enkelt hand om ledningen. Där bakom är det flera hästar i bredd. 1 Agnes finns på innerspåret. I tredje hänger nummer 8 Elite Ima. Kanske var fjärde till och med, vad vet jag. Nu är hästen placerad som första häst i andra spår i alla fall. Tredje invändigt för 4 Monsi Rocco. Så ser vi som fjärde häst på innerspåret. 2 Cash Online. För att det avslutas på innerspåret av 3 Lili Delon som har 7 spektre på utsidan. 500 meter, vad gick det på? Jo, det gick på 1.12,2. Det indikerar att det är fina förutsättningar på OB-fältet idag. 10-11 grader, en lätt bris har hästarna just nu runt omkring sig. När vi har dem med 1200 meter kvar till mål så är det Högstena Frida som leder på utsidan. 8 Elite Ima och Linda Chavson, hon är offensiv. Hon trycker till med Elite Ima som övertar ledningen. Och vi har ett varv. Vi har ett varv på 1.13,9. 13,9 första varvet i detta breddlopp som ingår inom juniorchansen. Vi har dem med 900 meter kvar till mål. Och nu finns det en del taktiska dispositioner för kuskarna att göra. 8 hästar i fältet. 7 är väl på innerspår just nu med 750 meter kvar till mål. Elite Ima leder före Högstena Frida sen Agnes. Där bakom nummer 5 Lala, 4 Monsi Rocco. Vi passerar 1500 meter. Nu är det 15,9. Det är 18 fart och den andra 500-ringen på det första varvet. 450 meter kvar till mål. Elite Ima får nu press av ett Agnes. Ett Agnes har väl tagit hand om kommandot med 300 meter kvar till mål. 7 spektre finns där som 2-3. Sen försöker även 5 Lala genom slutsvängen. Men det är ett Agnes som leder. Gerard S. Johansson, mannen med hatten. Ska han få en vinnare här under breddloppens första lopp? De leder i alla fall. Men nu närmar sig nummer 5 Lala mitt i banan. Längst ut nummer 2 Cash Online. Det är 3 bredd. Hårt i mål! Tack så mycket. Hur var det här? Det var väldigt kul. Var det. Vad är det som gör det väldigt kul? Ja, att alltså, jag hade väl hoppats på att vi skulle få pengar, men jag trodde kanske inte att vi skulle vinna, och så gjorde vi det. Vem är du? Ja, en 17-åring tjej från Åring som har kört 15 lopp nu, tror jag. Är det 15:e loppet nu? Ja, jag tror det. Hur många har du vunnit? Med det här 3. Det är rätt så bra siffror. Ja, det tycker jag. Och du är väl en sån här välstammad travmänniska i generationer, va? Ja, det stämmer. Om du får berätta lite om det, så förklara släktträdet. Ja, pappa är ju proffstränare och mamma har ju varit hästskötare. Så att, och morfar var också proffs, så att det går tillbaka. Min farmor och farfar hade häst hos din morfar back in the days. Oj, det måste vara länge sedan. Ja, det är länge sedan, men det är ändå lite coolt. Ja, det tycker jag. Varför är trav roligt? Ja, alltså, jag liksom tycker om hästarna och det, ja, de är så, ja men, speciella. Och jag tycker det är väldigt kul med att de är så olika individer. Och bra.
Och trevlig du låter. Ja, tack. Grattis. Tack så mycket. Och Stall Exclusive. Det är ju Jonas. Och han är ju kusk nu. Även om han varit så mikrofonsjuk innan. Om du går fram lite från det. Vad är Stall? Säger man exclusive eller exklusive? Ja, det kan vi tolka. Det kan vi ju prata både och. Det spelar ingen roll. Vem är du och vad gör ni? Vi tränar häst hemma ihop med sambo Kristina och så svärfar Tor som är väldigt involverad i verksamheten med. Hur blev du travintresserad? Det var väl när vi köpte Donatemite för en 5 år sedan och hade han hos Frode Hamre. Och ja, nu tränar vi själva och det är ju travet på ytterligare nivå. Så från att ha köpt en häst så har du liksom massa hästar nu. Sponsrar Selma med Interjack som är ditt bolag. Du kör lopp själv. Det har hänt rätt så mycket på 5 år, Jonas. Ja, det är kul. Och vi har väl en 13 häst idag totalt då, med förmärre och allt. Så, ja. Och du ska köra lopp idag också? Ja, stämmer. Så... Är du laddad? Ja, det måste man vara när man ska köra han. För han är lite het. Så att det brukar vara med han att det kan bli spets men inte alltid slut. Lycka till och grattis. Tack så mycket. Jonas Ås, Lala, Selma Lindberg, Årjäng vinner loppet.